finish it off. I have to put my receipt a bit more further to the net. And then you can give it some money. Open är in på lördag, Peter. Så det är banga hur lund. Gick det? Vann ni sista? Nej, vi torskade. Var jämnt? Ja, hyfsat jämnt. Men lite, du vet det där. Nej, det var jag, Jocke! Det är ju lite ur sig. Här då. Rivia simmar ur bild här, du. Du får stå still. Du hörde Sara. Kom igen nu, Kalle och Oskar. Vi ser bra spel här nu. Bra. Här. Titta. Han också. Sandberg. Jag fattar inte.